Hallå allihopa, det var Stefan här. Välkomna till en ny video. I den här videon ska vi ta och byta ett gången på min sambos V70 här. Fan nu då? Vad fan kommer du med här? Är det så? Ja. Har du tjacka eller? Jajamän. Jaha, fy fan. Den nya kanalbilen eller? Kanske. Vad är det för något då? Är det 9-3 eller? Nej, 900. 900? Mm. Fan, de är ju gamla. Ja. De är ju gamla. De är jättegamla. Fy fan. Vad ska vi kalla den här för då? Ulf eller? Ja. Jaha. Fan vad trevligt. Mm. Vad kul. Är den något fräscht då? Inte mycket. Inte mycket? Jag menar det finns mycket att göra på den här? Det finns massor att göra. Oj, oj, oj. Ja, har du sett? Ja, det såg ju riktigt bra ut. Ja, det här är nylacket. Det är nylack. Ja, det är nya mosaiklack. Ja. Jaha. Oj, vad det blåser ut i då. Jaha, här har vi lite grejer. Oj, här har vi också. Här nere har vi fina saker. Härliga laxsläpp måste jag säga. Ja, det här är det, säger det är nylackat va? Ja. Är det som Biltemas solfilm, man kan bara dra av klarlacken och lägga på den igen. Ja. Åh jävlar. Jaha. Jaha, här så lite poleringsstrålkastare också. Behövs göras. Jaha, vad är det för något? Det är en 95 Aero. Årsmodell? 2003. 2003? Jo. Det är inte 4? Nej, 3. Ja, 2003. Trevligt. Slutar de tillverkas då, eller? Nej. Sen kom det en 4, sen kom det en 5. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Jag har åtminstone skaffat en Volvo. Ja, men då får vi väl... Ja, vi får börja. Ja, du ska göra någonting med den förstås. Ska bara tvätta av den och städa den invändigt till att börja med. Okej. Okay. Den är lite äcklig. Ja, precis. Gå och gör lite. Mm. Ja, men vi får ju göra lite. Vad säger ni? Vill ni se lite vlogg här när pula lite med nya bilen? Det känns som att den har stått ett tag. Den är inte så väl använd i alla fall. Nej. Nej, den inte. Hur mycket har den gått då? 26. 26 000? Mm. Det är nästan inkört va? Nästan det är inkört. Det är ungefär som på en Volvo. Huvudsaken var fräsch invändigt. Det var det... Ja, ja den såg ju jäkligt fin ut. Ventilerade stolar och... Den är skitig och äcklig men... Ja. Det kan vi fixa. Ja, men det här ska nog gå ordna. Mm. Jaha, nej, vi sätter igång då. Vad ska vi börja med först då? Du tvätta av den eller? Ja, så bara spola av den. Ja. Den har du, här kan du få leka med. Leka, ja, här har asfalten. Vi. Asfalten. Man får göra som man fick göra förr i tiden. Man får bara ta lacknaften. Ja. Nej, där, jag vet inte om jag har något kalla fett. Jo, då har jag har Tearshines. Får pröva att lägga på det. Ja, ja. Nej, men jag antar att videon den kommer att handla lite om den här bilen istället tydligen. Det har varit lite annat förprioriterat henne. Hennes tanklucka där får vi vänta till nästa gång kanske. Där, nu har jag tvätten åkt fram också.
Jag tänkte, jag ska pröva lite. Jag har lite Tearshines kalla fettningar. Det här är ju riktigt, tycker jag, jäkla klumpade sitta. Ta lite. Kör lite test här. Tearshines. Den här bak ser jag också. Alldeles. Det är som sandpapper. Hela jävla dörren. Hela bilen är ju. Usch. Ja, nej, men vi kör lite. Jag hämtar lite med. Jag har lite biltemas. Deras kalla fettning. Den är i gelform. Stream, ska vi se. Det är rätt. Nu ska vi testa. Vi tar lite, vi kör lite biltema här. Oj. Nu har vi jävla ingen stream. Där, spray så kanske. Där. Då testar vi lite Tearshine Dissolve här. Ta det här uppe. Se vart det börjar lossna mest. Jag förväntar mig egentligen inte att något medel tar bort allt det här. För det är ju sjuka klumpar. Alltså. Nej, inte första rundan. Nej, för fan. Jag tror det här... Jag tror inte ens om man lägger på hela flaskan. Det skulle räcka till hela bilen. Vi låter den där sitta några minuter. Ja, nu är det faktiskt, nu har det gått 2-3-4 minuter. Jag tittar lite. Jag tycker biltema så här presterar väldigt bra alltså. Alltså det har man ju verkligen, ser man verkligen att det rinner. Jag ser inte riktigt den effekten här från Tearshine. Alltså den släppte, ja, men det var inte lika stora pluppar där uppe som det var här. Här är det ju sjukt. De släpper ju, det är de här största som sitter kvar lite. Ja, det där, det kommer nog behövas några laddningar med kalla fettningar skulle jag tro. Risken finns. Ja, men det är lite skillnad på, jag vet inte vad en sån här flaska kostar, 100 kronor, den där kostar, kanske också kostar 100, jag vet inte. Ja, vi får testa spola av det där för att se hur mycket som blir kvar. Varför håller den på sådär? Har du dragit på vattnet där överhuvudtaget? Kan du inte ha gjort? Du droppar det. Jag tror du spolade. Stäng av kompressorn. Jag tror du spolade nytt för att den skulle få hjälp. Ja, det kommer in massa luft i systemet. Det är därför han börjar dummas. Vi kan få luft i systemet från... Ekar det här, eller? Jag sa ju precis det. Ja, men då. Prova igen. Ja, men du, fan, är det för att jag laddar bilen här inne då? Vänta. Jag stänger av laddningen, ska se om det är där. Den här står och slukar all garageström här. Den slutar fläktarna funka. Eller köra. Prova nu då. Han visar dåligt batteri där på något sätt eller vad då?
Jag vet inte. Det var ju konstigt. Testa sådär. Vad har hänt med min? Vänta, gör såhär. Ta ur batteri här. Nu ska vi se fram vad man gjorde. Sådär. Så tar vi ur ett batteri här. Botar om det. Det är ju original Kärsjö-batterier. Tryck så. Du, det är inte tillräckligt med tryck i vattenledningarna. Nej, just det. Vi har ju haft... Det funkar. Som ni alla vet så har vi... Vi har ju faktiskt haft... Vi hade en vattenläcka här i Linköping och Oxelösund. Så att vi har inte fått fullt tryck i ledningarna. Så jag tror han får inte tillräckligt med vatten. Men är det verkligen så jävla dåligt här alltså? Nej, det är så dåligt. Jag kan hålla för med fingret och hindra vattnet. Vänta, vänta, vänta. Ja, då spolar jag bara lite snabbt. Ja, kör. Vänta, köra fullt tryck. Nu kommer väl när du... Nej, tyvärr, det blir inget tvätt där. Det är för dåligt tryck i kranen. Jag trodde att du drog ur slangen. Ja, här har varit ju inget bra. Det går inte att spola med den där högtryckstvätten. Det släpper ju inte. Eller, det är inget tryck igen. Den här är som sagt, den är riktigt hemsk, alltså, såg här bak. Kolla in asfalten här som har samlats. Det är grymt. Riktigt kras. Ja, det här, han får ju gå och åka och köpa en 5 liters dunk med kalla fettning. Kommer ju behöva gå på massor. Det finns att göra här i dörrgången. Pollen och mossa. Och... Det är skoj då. Ja, eller hur? Så han får gå på interiören här istället. Han ska kasta ut mattorna. Fixa till dem. Det är bara löst smuts, men... Det är bara en massa lös smuts, men... Ja, det är, kolla här, det är ganska skitigt runt. Ja, en elstol. Var är min son? Han är ensam. Jaha. Ventilerade stolar, det var ju lyxigt. Det var inte ens jag för fan. Sätter man på här. En fläkt och värme kan man välja. Undrar man sätter på fläkt och värme, är det som att sitta på en varmluftspistol då eller? Du får testa.
åka på. Det är fint här ju. Glömde en sån här dörrig grej. Han är duktig han gjort det. Han fejar på här. Ämnet ska bli skoj att se den här. Det kanske blir lite ordning på den här bilen. Han lär ju få köpa en riktig jävla dunk med kalla fettning i alla fall. Det kan ju vara. Om ingen vill skicka en dunk till. Nu är dammsugningen klar här. Nu är det lite lädervård här. Det vet jag inte, men rengöring eller? Ja, lite rengöring. Vad kör man för medel då? RVs multrengöring. Jaha. Ja, den ligger ju där. Mm-hmm. Den luktar ju för jävla gott den här persika. Eller vad är det? Nej, vanilj är det. Vanilj. Blir det rent och ser om det blir smutsigt på trasan? Nej, jag har ju en grå trasa. Jaha, nu är det dåligt färgval av dig. Men jag ser att det ser bra mycket fräschare ut. Ja. Det blir så ny den här. Ja, men det var ju därför jag slog till på den för att kunna ha den. Bara för att inredningen var så pass fräsch. Vågar du säga vad du gav för den? Ja, jag gav 3000 för den. 3000 spänn? Ja. Det är för fan vad ett fjäderben kostar. Ja. Det är ju svinbilligt. Va? Ja. 3000 kronor. Saab 9-5 Aero. Är det något fel på den eller? Ja, det är... Tre fel. Tre fel? Ja. Mm. En, vad heter de? Parkeringssensor. Ja. Trasig. Ja, just det. Men det är ju lite vänster bak ABS-givare glappar. Ja, okay. Eller den funkar inte alls nu. Aha. Och sen yttertempgivaren. Ja, just det. Trasig, så det är inga större fel på den. Maskinellt går den ju bra. Ja, fan vad grepp. Fan, 3000 kronor. Det är ju kul att springa av såna här klipp ibland. Ja. Sen har vi lite att göra på den här bilen. Jajamän. Ja. Och ni hoppas att vi har lite Saab-killar på kanalen som gillar Saab. Jag vet att Torgny, han gillar Saab. Ja. Eller hur Torgny? Du är riktigt Saab-frälst. Ja, det är så jäkla fint alltså. Hade vi någon lärdevård kvar? Ja, ja, det har jag. Ja, men har inte jag lämnat min här också? Jag vet inte. Zonaxen. Zonax? Jag kan gå och kolla. Behöver inte göra slut på din? Nej, min dyra. Volvo. Här har jag redan tagit av min dyra. Ja. Blev det bra i hans då? Jag vet inte. Jag var inte med där och kollade. Jag har ju Per där. Han har ju köpt den där. Eller köpt. Han har varit fetlurad av en snubbe. Han hade... Här hade faktiskt en Saab 9-5 Aero, en kombi förut. Som han fick ut en vevstak i blocket, eller vad blev det? Ja. Ja. Och killen som bärgade
den bilen erbjöd sig att byta den mot en fungerande V70. Den där. Men det vart ju en himla resa här fram. Jag tror, hur många månader tog han innan han fick bilen? Det tog nästan ett halvår tror jag. Ja. Ja, det tog nästan ett halvår innan snubben kom och levererade den där bilen åt han. Och då var det inga packboxar uppe på kamaxlarna. Så all olja som han fyllde på, det pumpade ut direkt. Så, ja. Katten var bortskuren. Han var tvungen att köpa en ny katalysator. Så alltså han var ju nästan redo att bara skänka bort den. För det var för mycket jobb på den. Men nu har han fått igång den. Han köpte en helt ny katt. Och, ja, så han lämnade in den på verkstaden. Och hon har bytt packboxar åt den där. Så nu går den i alla fall. En 2,5 eller? 2,4 turbo. Kan det gå när man handskas med oärliga människor. Det var roliga var att vi ringde killen då när vi upptäckte. Vad fan, han trycker ur sig all jävla olja. Då tyckte killen, nej men då den funkar. Vi har ju kört den. Ja, jo, tjena. Det roliga var att de hade ju kopplat ur oljenivågivaren också. Ja, just det. Drog ju kontakten med bara för inte Per skulle se att det var... Ja, mörka där ja. Liksom. Nej, fy fan, för sådana människor. Usch. Säga. Usch. Nu kan jag ju säga så här, det var ju billigare att fixa de felen på den där än vad att köpa ny motor och bytt motor på Saaben. Sen är ju den här mycket finare skick enligt mig än vad Saaben var. Ja, gud. Ja. Alltså det är en fin bil. Det är ju ingen rost på den och... Nej, får se. Den kanske blir någonting på den också att göra. Ja, precis. Jaha, nej men han håller på att gnugga vidare. Jag vill inte rätta på sig honom och gnugga nu. Eller? Fan, den blir alltså riktigt fin inuti alltså. Den här ja. Ja, här är den där småmärken som man får räkna med på en 20 år gammal bil. Den är inte 20. 19. Ja, 19 år är. Nej, men den är jättefin. Ja, alltså, klara sig från rost här i dörrarna och grejer också. Inredningen är hel och fin. Ja. Det var liksom det viktiga med. Ja, precis. Hade det börjat varit spruckna stolar sånt hade jag skit i. Ja, precis. Nej, precis. De är ju jättefina. Det enda som är, det är de där knapparna. Vanliga Saab. Ja, de här knapparna ser ut att ha typ mögla bort. Den fin jävla gummibeläggningen som släpper de gamla. Ja, precis. Ja, precis. Det är någon form av gummiyta på de här knapparna. Det är väl efter all handsvett och grejen löser upp sig. Ja, med solen. Fan, man kanske skulle köra lite handsvett som avfettning på bilen. Mm. Se om det släpper. Sen, det är stora stereo genom Harman Kardon-systemet. Ja, precis. AS3, vad fan det heter i Saabarna. AS3? AC3, vad är det fan inte? AS3, vad fan det heter. Ja. Angående hans laxsläpp, han har faktiskt beställt en ny huv och, eller inte ny men från bildemontering. En ny huv och lucka med samma färgkod så kommer vi att byta. Ska jag visa luckan här hur den ser ut eller? Hur var det man fick upp den här? Du måste ha lyckan. Ja, just. Måste man verkligen det? Ja. Vad är det för jävla bil? Är inte en knapp där? Nej. Fan, konstigt. Ja. Nej, men den är helt, typ helt uppkäkad rostig här. Ja, det blir kanske någon video på när vi byter lucka och huven. Fan, nu luktar det god mat där. Måste hålla brassa käk där inne. Ja, så. Ja. Säg inte så, för jag har inte ätit någonting än idag. Nej, jag förstår. Jag brukar alltid komma hit nu utan att äta. Jo, för jag planerar där. Ja, jag tror det ligger lite på ditt schema. Det kan bero på att jag är här hela tiden. Ja. Kan ni ha med det att göra? Jag vet inte. Du kan få hyra i min husvagn. Bo där.
har jag faktiskt funderat på att. Ja, 6000 i månaden. Nej, men 4. Då har du wifi inkluderat. 4 så kan jag hyra. Jag och Max kan flytta in där. Wifi och vatten. Ja. Kolla här står den och brastar. Den är ju så gott. Vad ska det här bli då? Pad thai. Pad thai, aha. Det här ser ju riktigt snabbt. Vi kanske skulle göra en liten sån här kockkanal också. Matlagning. Oj, mycket är det. Pad thai. Är det kyckling eller fläsk? Fläsk, ja. Ja, smaskigt. Därför det luktar så gott här ute. Åh, gona, fräs, vitlök och massa smasken, smasken. Ja. Oj, vad det går fram och tillbaka här. Här har vi spisen. Det blir motortvätt här, va? Ja, så fort vi väntar vatten. Ja, just det. Vi får vänta till vattnet kommer nu. Alltså, du vet, jag har gjort videon när det räcker med motortvätta med trädgårdsslang. Blir, blir lika bra då. Ja, så länge man har bra medel så. Ja, precis. Ja, vi ska sätta på en batteriladdare. Hur får man upp en sån här lucka då? Ja, någonting. Där också. Tudor! Jag har någon laddare, jag ligger här och gömmer sig där. Kan jag dra ur dammsugaren här eller? Ja, det kan du göra för länge. Se om man kan göra det med en hand. Så. Nu ska vi se. 12 volt, charge rate, kör 10 ampere. Hur många har en Hamron-laddare som går till det här? Nej, jag tror varenda en låter så här. Alla som har en laddare som går så här, tryck tumme upp. Vänta. Ja, nu vart han tyst. Men så är bagageluckan öppen. Nu kan vi visa den här härliga rosten. Den här. Smaskig. Oj, kolla, den är lika fin på den här sidan. Det är som orsakar det där, kan jag tro. På att hamna vatten där inne. Ja, men det är ju ett dräneringshål där, så varför rostar det? Det är som bensatt då. Ja, det är ju... Nu är det stora dräneringshål. Ja, lite att dammsuga här inne också. Det här under. Konstigt halvtag. Jaha, den är förmodligen för att lägga på sådär som man kan. Fan, den är här.
nudlar? Varför har du nudlar i bagaget? Vad sa du? Varför har du nudlar i bagaget? Det vet jag inte. Oj vad det torkar. Hade inte du en sån svamp till läderstolarna? Svamp? Nej, eller? Det var bara en sån jävla sämskin. Eller ja, svamp. Jag vet inte var den tog vägen. Så det behöver komma ner i de här. Får jag för mig att jag gnuggade med en svamp eller någon sån här svamp? Ja, men det var ju en fyrkantig svamp till den. Men jag vet inte vad svampen tog vägen. Jag har bara den där själva torkduken kvar. Ja. Vad du ska komma ner? Nej, det är när man skulle kunna få rent skinnet här. Ordentligt. Ja, men jag har ju en sån typ nagborste som jag fick. Ja, men något sånt. Ska jag hämta den? Ja, jag ska hämta den. Nej, jag hittar inte den tyvärr. Nej. Ratten är skitig, va? Ja. Den hel, det ser inte ut att ha gått 26 000 mil. Ah, alltså. Den kan ju vara bytt också. Det vet man aldrig. Nej, precis. Jag tänkte på din tanklucka här. Ska vi... Fan, den där är ingen mening att laga. Den är ju helt uppkökad. Vad sa du? Jag tänkte på din tanklucka. Den är ju, jag tänkte om man skulle lacka den, men den är ju helt... Han är ju... Nej, den får jag nog beställa an. Det känns nästan som att jag skulle kunna bryta av den. Den är riktigt kexig. Fan, så det såg ut här inne. Riktigt? Ja, det var inte smaskigt där inte. Ja, fan, du skulle ha beställt en klucka från samma bil du. Jag kan ringa honom på måndag. Ja, precis. När han köpte ju huven och bakluckan. Kan ju ta tagit tankluckan med. Be dem att skicka bakskärm också. Ska jag ta hela bilen då eller? Ja. Nej, man skulle haft en sån här. Synd att jag inte har plats. Det hade varit kul att haft en sån här gammal Saab. Fast jag hade väl haft en gammal 9000 som jag hade en gång till. Men de växer ju inte på trän. Inget kvar. Ska jag blanda nytt? Så jättegärna om du... Se om jag har någon multirengöring. Jag har känsla att det som inte finns. Det är inte du har. Det finns inte. Är det så? Mm. Jag vet inte. Vi kan gå och titta om jag har någon multi. Mitt lilla skafferi här bak. Sen har vi bromsrengöring. Och en hel dunk med vikingtvätt. En hel dunk med alkalisk avfettning. Oj, kolla här. 5 liters med multirengöring. Koncentrat. Ja, nu måste jag ha 2 händer. Vi får se om jag lyckas spilla lite i här också. Oj, oj, oj. Usch, vad jag vaskar här. Hoppas inte Robin tittar här in. Oj. Hur ser man nivån? Aha. Det gör man inte. Ja, det är här någonstans. Det har varit ganska stark blandning. Nu går, fyller man på lite extra vatten så är det dags att fylla på. Den ser på svar från Christer. Ja. Hur länge? Mm, det skummar. Knappt. Där går det första bort. Ja, det är bara det är fullt. Jag tittar på listet här. Ja, nu har han en riktigt fin blandning med multirengöring.
tar min cola istället. Det är likadant här. Ja. Vad är det som är, den, vad är, det som är likadant? Men du får fälla ner lockan. Får du säga till om det varit för starkt eller? Det blir nog bra. Jag tänkte att han blir lite jobbig när han blir för. Ja, han blir lite, han blir så vit när man torkar av. Nej, men han blir liksom, han känns fet på något vis. Ja. Han får väl, ja, får vaska lite mer, fylla på med vatten. Vad tog du för blandning då? Jag vet inte, kanske var 30%, 20-30%. Ja, det är ju på tok för starkt. Men jag tänkte, de var ju lite smutsiga här, så kan vi dra med lite mer riv i. Det luktar ju gott i alla fall. Ja, det luktar ännu godare. Den luktar ju för jävla gott, den där vaniljen. Alltså, den är riktigt som en dröm. Mm, vad är det där för något? Det är det min... på 5 kronor i, tror jag. Ja, okej. Okay. Det är inte närgången eller? Nej. Mm. Det är inte närgången. Nu är han lite äcklig. Ja, vad jävla. Ställ dig burken på ditt tak, det gör jag ingen. Så du har ju laxsläpp på tak också. Ja, lite grann. Konstigt. Han tänkte att han skulle gå på de här gamla mattorna, eller gamla, ja, de är ju ser jäkligt bleka ut. De här bak ser ju hyfsat gråa ut i alla fall. Men frammattorna ser jättetråkiga ut. Vi ska se om det går att få rent. Du dammsugaren först? Ja. Ja. Multrengöring, borste, sen högtrycke och sånt. Ja, vi provar. Den där kommer ju suga bättre än en flicka i Amsterdam. Är det så? Ja, det tror jag. Kommer gå på med ganska mycket, tror jag. Mm-hmm. Spär på lite mer. Det blir ju varmt i solen här, så det torkar. Ställan på skruvdragarläge istället så slipper du köra på sån jävla hög hastighet. Nej, alltså du slumpar ett. Jaha, du menar inte så. Ja. Är det torrt eller? Ja, just det. Vaska nästan här. Thank you.
Ska jag köra mer här eller? Nej, jag tänkte... Är du färdig med det? Ja, jag tänkte spola av. Okej. Tänk om vi kör och filmar bara genom Mölltan där som var värst. Så vi kan få tillbaka lite av den här mörkgråan. Sen. Kommer som en riktig shitstorm. På husvagnscykelstället. Jag skulle försöka få av lite skit på baksidan. Ja, ska se om jag kan koppla loss den så det går. Så har du matt. Matthängare. Matthängare. Deluxe. Till så man håller färgen. Ja, nu får vi göra de andra mattorna. Det är inte så jävla kul att titta på dig och hålla på med det. Nej. Inte mycket då. Ja, här hänger mattorna. Jag vet inte, det går väl inte att se direkt.
Jag tycker de vart... De fick ju tillbaka lite mörkare ton, eller hur? Ja. Kanske inte... De är ju rätt slitna. De har ju sagt sin bil är ny. Det får bli fyra nya sen. Ja. Jaha, nej jag vet inte. Vi tar väl och rundar av här. Det är väl... Det vart ju jättefint här. Det ser ut som nya bilen. Det vart ju riktigt fräscht. En liten snabb urstädning. Riktigt trevligt. Luktar vanilj i hela bilen också efter multirengöringen. Ja, man kan nästan tro att du har gett en 30 000 för den här bilen. Ja, om man tittar invändigt i alla fall. Ja. Ja, vi får göra ett nytt försök sen på utvändiga tvätten här. Försöka få bort... Man får köpa mer kalla fett. Ja, det blir sen när jag får hem huven och baklucka. Alltså, jag ska beställa hem en jäkla massa kalla fettning och så. Ja, precis. För jag rentar. Drar vi av kanske alla här som tittar och vill sponsra mig lite kalla fettning till. Ja, det vore fint. Det går åt ganska mycket. Ja, en del. Ja, så får vi ta och slaska av den här motorn också. Ja, ja det missar vi. Grävarspackningen ska vi byta också. Ja just det, den ska vi byta. Han puffar lite när han är kall. Läcker i grenen. Den där ser fan nybytt ut. Så jäkligt fräschigt. Ja, men så skulle du köpa nytt sånt här plock. Ja, precis. Ja, det här blir kul. Sen till sommaren så blir det rostlagning också. Ja, fy. Ja, det kan du pula med. Jag filmar gärna. Det kan jag pula med. Tråkigt håller på med rost. Alltså. Ja, men som tur var så är det ju ingen genomgående. Nej. Så det är bara slipa av och... Men jag vet du det är. Det värsta är att man står och tittar liksom och... Ja, lite rost där. Sen börjar man riva in i skiten. Oj, det är rostigt hela skiten. Så här. Är det ju. Man måste ju gå till grunden med... Men nu är det här klassiska tanklock och hundbenen på Sabarna. Ja. Det är klassiskt. Och bagageluckan, fast den har ju ny på gång så. Ja, precis. Annars är det ju ingen rost på den. Nej, nej, det är fin i övrigt. Det är jättefin i dörrarna. Sådär. Ja, då tackar vi oss. Eller tackar vi för oss, säger man kanske. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Ni får skriva om det har några sabsugna människor. Vi ser mer av. Ni har gjort det, ska jag försöka fräscha till den här bilen lite. Svar. Ja, får bli lite sidoprojekt sådär. Ja, nej, jag tänker kul att ni hängde med så här långt i alla fall. Det var ju jävligt konstigt. Det var ju mer än att jag skulle fixa gången här på frugans bil. Men, ja, jag får ta det i nästa video sen kanske. Något. Eller ja, nej, jag lovar ingenting. Vi ses när vi ses. Ha det bra nu allihopa. Hej då så länge. Hej.